Varmtallrik ytterligare och en, väldigt speciell finuppläggning. Exakt, ytterligare en ny tallrik som inte är sådär speciellt klassisk heller. Och storleken är helt annorlunda än tidigare med. Man har ofta diskuterat i tävlingar hur mycket som ska serveras till juryn storleksmässigt då i proteinsammanhang. Hur mycket fisk ska ligga på, hur mycket grönsaker, hur gör man med kolhydrater och så vidare. Ja. Det viktiga är att anrättningen känns fräsch, att den känns balanserad. Man kan ju tycka att det är lite små portioner, men det är så att juryn sitter och äter väldigt mycket mat. Och man upplever det mycket fräschare som jurymedlem om man får en liten fin portion. Mm. Vi får se om Filip har tid att komma upp till oss. Filip, han håller på att torka bänken, men han är på väg. Gött. Han ska få förklara sig. Självklart. Hur han tänkte nu. Ska han få förklara sig? Han har alltid många bra tankar kring mat och välkommen upp. En applåd för Filip. Tackar, tackar. Ja, Filip. Ja. Hur känns det nu då? Ja, det är blandade känslor. Det är lite som att köpa en bil på internet. Liksom, man vet inte vad man har gjort. Hur ofta köper du bil på internet? Nej, jag har aldrig gjort det. Jag har bara tanken av det. Ja. Nej, men det här jag tycker den här rätten är trevlig. Det är hav möter skog. Mycket gransmak. Andiver som är picklade. Lite beska bitterhet. Och kanske det som förundrar mest är väl de små fjällen. Smaka. Är det de här fjällen? Från... Småfjällen? Ja. Det är bara fjäll som du har friterat, ja, eller? Fjäll och sen spolar de i ljummet vatten och sen friterar de. Från kall olja upp till varm. Mest för att få en textur till hela rätten. Mm. Med alltihopen. Är det... Så du fjällar som en tok först? Fjällar som en tok, degstrapar. Med väldigt mycket syra i andiven. Men tillsammans med granen, doppa ner den där. Var är granen då? Ja, granen är granen. Jag hittar ingen gran här, jag är rädd. Du är härlig i din matlagning. Du kör härliga kombinationer och lite udda smaker. Ja, lite udda. Men... Det var det. Du känner hur den kommer? Ja. Vad smakar då? Länge sedan man var sugen och smakade den här rätten. Mm. Det blir så när man lagar om och om igen. Men har du smakat på käket? Va? Har du smakat på maten? Jo, under hela upplagningen. Men det är en sak att få en tallrik framför sig presenterat. Vad har vi här i? Mm, det är egentligen min variation av en brandad. Du saltbakar rotselleri. Röker hela skrejhuvudet helt. Plockar ut de fina detaljerna, kinderna exempel. Och under ögat sitter en liten härlig del också. Blandar upp allt det och sen vispar äggvita som en maräng hårt. Och vänder ner det med rökt gräddfil. Sen vänder ihop allt det här. Så får du som en rotselleribrandad med lite brynt smör. Mm. Hitta lite muskot, den är lite citron. Häftigt. Jättebra tillagning på fisken. Ja, rimma fisken och använder mig av ett värmeskåp och bakar den i. Ja, temperatur. Temperatur på värmeskåpet 60 grader, tar upp fisken 39, bryter ner den i lameller så blir ganska levande bitar, men jag tycker fisken får en fantastisk textur av detta. Och det är väl ganska säkert att göra. Du kan göra det och sen låta fisken vila en timme och sen bryta upp den värma. Nu vill vi genast ta dig från denna rätten till den förra. Ja. För det här känns ju verkligen, det här känns verkligen som du. Mm. Det här känns ditt tänk, dina härliga, lite konstiga kombinationer som alltid fungerar. Men ankan, hur kändes det där? Den är lite mer bestämd ju. Ja, det är väl lite mer bestämt. Men jag ville ändå leka lite med det. Så jag drog in lite grönpeppar i det. Och drog in pistagen i det hela också. Men rent generellt bestämd rätt. Rolig uppmaning. Var väl lite funder. Jag visste ju till exempel inte igår hur jag skulle gå till med trancheringen. Allting hade kunnat gått lite bättre där. Men. Du såg ganska säker ut tyckte jag. Ja. Men det känns ju ändå... Det gäller att hålla masken. Om det lugnade lite grann så känns det ju ändå som att alla som har tävlat idag har varit väldigt säkra på sin fisk. Mm. Ankan har varit lite svajare överlag då för att man varit lite orolig för trangeringen för att det är lite ett nytt grepp och lite ovanligt för kockar att gå ut och trangera så. Och kockar var i matsalen överhuvudtaget. Ja, men det är bra. Vi vill ha ut och det är härligt att se hantverket ut i matsalen tycker vi. Ja, du var ju sist ut idag och du har gjort ett jättebra jobb. Tack. Härlig mat i vanlig ordning. Nu blir det inte mer matlagning för din del blir det att packa ihop lite grann och vänta ett litet tag när juryn överlägger och bestämmer vem som har kommit. 1, 2 och 3. Ett stort tack Filip. Bra matlagning. Tack. Bra.